varför ska du komma till Sverige? Det är ren bluff. Det är ren bluff. Hallå? Ja, hej, jag heter Matilda. Det är Mikael Nordfors. Hej. Jag har en liten häftig strul med. Jag är där i Salami, Tanzania just nu. Ja, vad gör du där? Jag får titta hit. Kanske jag får med mig Tanzanias nästa president på alla mina idéer. Jag har ett land med 60 miljoner jag kan härja i. I 2 decennier har Mikael Nordfors varit känd som analdoktorn efter sina kontroversiella anala ozonbehandlingar. Men han blev nyligen av med sin läkarlegitimation efter att hälso- och sjukvårdsnämnden bedömt honom som grovt oskicklig i sin yrkesutövning och uppenbart olämplig att utföra yrket. Trots det fortsätter han att ta emot patienter och ordinera medicin, nu med inriktning på corona. Jag bokade in en tid hos Mikael Nordfors för en läkarkonsultation på Boka Direkt. Och jag utgav mig då för att vara en person som är orolig för att jag har fått 2 doser vaccin. Och då fick jag råd om hur jag kan få ut vaccinet ur kroppen. Man köper 2 kemikalier som jag kan köpa en bolis eller på en bäckbutik som okay. 5 liter av varje och blandar i ett snapsglas och stoppar in i en syltburk med gummipackning. Och sen har du vatten runt omkring. Då låter det stå 24 timmar och sen kör det en omgång till och så står 24 timmar till. Och sen kan du ta och ha lite grann det i en flaska vatten och dricka under dagen. Koldioxid behöver du inga recept för. Nej. Jag har tyvärr blivit av med en legitimation precis i Sverige, men jag kan fortfarande skriva ut i Tyskland så vitt jag vet. Okej. Okay. Det är Socialstyrelsen inte så glad. Vet jag säger en massa sanningar som de inte vill att man ska säga. Så det är politisk förföljelse de håller på med. Men detta ska ju, detta kan i alla fall hjälpa mig. Ja, det tror jag. Tror du jag kommer bli piggare av detta också? Ja, det tror jag. Alltså det här är ingenting som vanliga läkare har en syssning om. Men du, när jag googlar nu klordioxid så kommer det fram typ att det är något slags blekmedel. Ja, det är blekmedel, absolut. Inte det farligt då? Nej. Inte om man tar det i ordinerade doser. Allting är farligt om man överdoserar. Okay. Det finns säkert en massa varningar på internet, men de vill inte att man ska bota covid. Så de gör allting för att hindra oss läkare från att bota er. Har du tagit vaccinet också? Helvete heller. Ja. Det har aldrig fallit mig in. Nej. För att skjuta mig först. Ja. Över min döda kropp. Vi får ha det så bra. Detsamma. Tack för hjälpen. Jag är läkare men inte legitimerad läkare. Jag har läkarexamen. Jo, men du får inte enligt svensk lag kalla dig läkare. Utgöra dig för att vara det. Om man är till exempel läkare, jobbar som läkare efter att innan man har gjort klart sin AT som man kallar sig för läkare. Jag har utbildningen läkare men jag är inte legitimerad läkare. Jag kan inte skriva ut recept i Sverige. Nej, du får inte heller utgöra dig för att vara läkare för att sälja tjänster eller konsultationer. Det har inte jag hört talas om att man inte får... Jag är läkare, men jag är inte legitimerad läkare. Vi har pratat med ett par olika coronaforskare som säger att blekmedel är fullständigt nonsens att rekommendera. Coronaforskare från Sverige. Och man får inte kunna något i Sverige. Nej. Men jag känner att många coronaforskare jag också. Ni kan prata med dem om du vill. Jag har gjort några videos med dem. Jag känner de viktiga forskarna. Läkarvetenskapen är ingen vetenskap. Det är ingen vetenskap. Det är bara en stort jävla kommersiellt fucking jippo. De går ut på att sälja mediciner. Mm. För att inte tjäna pengar. Aktieägarna i läkemedelsföretaget. Mm. De får inte kunna något. De är bara papegojor som läser upp riktlinjer. Man behöver inte vara med en 3 hjärnceller till det. Det finns ingen medicinsk vetenskap idag. Det är bara en propagandaapparat för medicinförsäljning och dyra mediciner. Mm. Allt det här byggt på att kränga ut det här jävla läkemedlet. Till varje pris, till alla. Och nu är det redan 100 000-tals folk som har dött och blivit handikappade av det. Men då menar du att det är 100 000-tals personer som har dött av vaccinet? Ja, just det. Det här kommer bli världshistoriens största medicinska skandal och ni är i högsta grad medlöpare i detta
brott mot mänskligheten, vilket är ingenting annat. Sen den samlade medicinska bedömningen som har gjorts från myndigheter runt om i världen att vaccinet faktiskt räddar liv, det är också som en del av en stor konspiration. Det är ren bluff. Det är ren bluff. Har inte du en gång i tiden surit en läkared? Hur tycker du den rimmar med de här rekommendationerna och de råden? Jag har inte surit en läkared och jag är den enda som respekterar denna ed i Sverige just nu nästan. Det är 99,9% av Sveriges läkare borde fråga legitimationen. Mm. Det är inte jag som ska göra det utan då. Så det är alla andra... Hela den här coronacirkusen. Alla andra har fel och det är du som har rätt? Ja, inte alla. Det finns kanske 20 stycken som är på min sida. Mm. Men det är inte många.